Hej och välkomna till min och Teddys YouTube-kanal. Idag har vi med oss Gillian, Teddys lilla syster, som står där vid målet. Och har vi en filmare, min mormor. Ja, nu kommer vi spela lite fotboll. Vi vet inte om vi ska köra vinnarmöte eller två mot en. Men mamma ska få börja filma oss och min mormor. Så. Och så kan du sätta dig där. Men du ska sätta dig där. Okej. Okej. Okej, då kör vi. Köra vinnarmöte eller? Inte vinnarmöte. Okej, då kör vi först en till fem. Sen blir det en nya lag. Ja. Okej. Vilka lag börjar det då? Dina och du. Okej. Okay. Med dig. Kära, ni måste filma. Du ska filma. Vad gör du? Nej, ni ska inte. Jo, det kan jag. Oj, vad duktig du var. Oh, kan du också? Nu kommer kära jag och Gillian börja då. Då filmar ni på bollen, mamma. Ja. Mormor. Men Gillian, vad är det nu? Kolla nu om det funkar då, så att man spelar in. Kolla, titta om det. Det funkar. Ja, ska den lysa den där? Ja, då ska vi. Okej. Teddy! Ja, det är här. Min far
farmor. Jag håller på att filma här. Förstår. Nu filmar vi farmor. Hej farmor. Ja. Va? Ja, men vänta, vi gör en video som vi ska lägga upp på YouTube. Ja, men det gör vi. Ja, jag är trött. Men vad säger till hon? Farmor, var det tyst, vi lägger ut en... Hej, jag skulle ju åka hit och träffa dig. Vi lägger ut en video på YouTube. Jaha. Det är så viktigt det här med. Vi ska ha barna bara här. Så har vi den här med taget, tror jag. Men oss. Ja. Men kom vi på förmiddagen? Ja. Vi lägger ut en. Är inte det någon ordning? Vad är det för fel med det? Det fattar jag inte. De är ju bara här och leker med Oskar. En hela dag. Jag ska snart hem och äta middag kanske. Hur är det med barn? Ja, det är det. Blir det ett efter? Filma in det, vet du. Jag lägger det på YouTube sen. Man ska lägga ut det på YouTube. Ni får väl redigera lite på. Ingen aning, jag bara står ju med bollen här. Det är det enda jag kan. Jag ska inte släppa Oskar lite. Vi leder den här veckan nu då. Det blir kul att få träffa. Jag har hållit på 7 minuter när jag börjar bli trött där, men... Jag har ju så roligt. Nej. Ingen orkar titta så länge på det där.